Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Kosttillskott på nätet. Snabbt, enkelt och billigt. Gymgrossisten.com. Mitt namn är Danny Cruz. Kommer någon ihåg den dagen när jag var mästare? Nej. Okej, den här är lite gammal, men hey, my name is Steven Seagal, and the last time I told Anderson Silva to break a leg in the octagon, it was a misunderstanding. Ja, bra. Och jag heter Thor Troeng, och jag gillar att slå folk i magen. Ja, det är bra. Kroppslagstor. Hej och välkomna till det andra avsnittet av Kimura Cirkeln 2014. Och som ni ser så är jag fortfarande utomlands. Ni märker det på den här dåliga uppkopplingen jag har. Det är inget land som har lika bra uppkoppling som hemma i Sverige. Mitt namn är Yasser Davari och jag kommer vara programledare för vår lilla podcast. Och där i bild såg ni precis vår gäst, veckans stora gäst, Thor The Hammer Troeng. Hur står det till Thor? Jo tack, det är bra. Jag är nere i, jag är i Stockholm faktiskt och tränar. Ja, och döma av färgerna i bakgrunden och galdet, ja, så förmodar jag att du är på A-Stars gym på Hagagatan 31. Korrekt. Har du tränat sent? Klockan är 10 nu, kvällen. Ja, men jag hängde kvar lite igen här, så jag får nog inte göra det här, hinna med det här. Mm. Lite gymhäng efter träningen. Exakt. Och bästa. Vid min sida har jag som alltid min eminenta vapenbroder Alexander Thor från Göteborg. Hur står det till, Alexander? Ja, det är bra, vet du. Det är bra. Kommer precis från träning också. Men jag var inte kvar lika länge. Men det är gött. Okej. Okay. Ja, det är därför du inte är med i medan Thor tror jag är med. Ja, det är det som är den skillnaden. Skillnaden mellan träning och träning. Mm. Okej, Thor, ja, men vi sätter igång direkt med att börja fråga ut dig. Hur står det till med träningen och varför är du nere i Stockholm? Men det går bra. Träningen rullar på bra. Det är min tredje vecka nu. Eller fjärde vecka blir faktiskt på mitt camp. Så att, och jag är nere i Stockholm nu för att få lite annan sparring och få lite ny utbyte och sånt. Och då är det bra att åka ner hit. Och vi är ett stort gäng som kör här, så att det är perfekt för mig att komma hit. Det är bra, det är många svenskar nu som har matcher som är snart. Du, Nico, Elir och Gustafsson. Ja, exakt. Jo, det är alltid bra. Det är många som är, det är bra driv på klubben och så. Det är många som är motiverade och fokuserade på träningen och så. Det är kul. Ändå ganska nära i viktklass allihopa också. Ja, exakt. Absolut. Jag har ju mycket sparringar med allihop, så det är jättebra. Vad tränar du? Om du inte är i Stockholm, vad tränar du? Finns det MMA-gym i Umeå och så? Eller? Ja, det gör det definitivt. Det är där jag bor, det är där jag tränar. Det är där jag har min bas. Så det är där jag tränar dagligen. Mm. Sen åker jag ner då för att få lite annan sparring. Mm. Jag får mycket bra sparring i Umeå också. Det är min huvudsparring där just nu. Då. Så det går bra, men det är alltid bra variation och få lite nytt för att köra. För de som inte vet, kan du nämna i din fina klubb som jag själv har besökt och faktiskt tränat där för länge sedan. Kan du nämna klubbens namn och vilka som tränar med dig? Jag tränar uppe på Renji i Umeå. Då. Och de stora namnen som kör där är väl egentligen Andreas Ståhl, David Häggström, Thomas Bäck, Jonas Hellqvist, en mycket bra sparringpartner för mig. Jag sparar egentligen honom. Han är perfekt sparring för min nästa match. Han är duktig på south på. Han är egentligen perfekt kroppstyp till det jag behöver. Så han är perfekt sparring för mig just nu. Hörru, var livet? Ja, det börjar. Jättemycket folk här. Fan, kan inte kan ni du be dem hålla tyst? Ja, sådär. Kan ni vara tysta? Sätt ner foten på Kimura Silk. På persiska eller italienska kanske? Ser ni inte vem? Se till dem på italienska. Det är faktiskt jävligt många italienare. Jag ska sätta mig lite
lite babberibubbi. Bibberibabbi. Lite avsides här. Försöka få lite... Så. Kanske lite tystare. Okej, Tor. Kan du berätta lite om dina tränare? Peter Holmqvist och... nu har jag glömt din andra tränare, brottningstränare framförallt. Kristoffer Kronwald. Precis, precis, precis. Kan du berätta när du kom i kontakt med dem och hur viktigt de har varit i din MMA-karriär så att säga? Kristoffer, eller Kronken som han kallas, han har ju varit tränare på klubben i alla år och egentligen var med och startade klubben för, ja, hur många år sedan det nu är. Det är väl jag har ju tränat där i 10 år, men han har väl säkert tränat där i 11-12 år eller sånt. Och han har brottningsbakgrund och har väldigt liksom, bra kunskap inom den och väldigt pedagogisk och har egentligen varit med i min träning under hela tiden. Så att han har en väldigt stor del förstås i vet hur jag fungerar och vad jag behöver och liksom, vad jag utvecklas hela tiden. Så de har en stor del i brottningsbiten. Och Peter är mer än, han lägger upp mycket gameplans och har bra känsla för vad som fungerar och vad som ska... och lägga upp bra planer inför matcher helt enkelt. Han är en duktig strateg och har mycket koll på de här detaljerna som behövs för att liksom hitta till varje match som man måste jobba på nytt. Och de sakerna behöver jobba på helt enkelt. Ha bra öga för sporten. Okej, grym. Förra veckan hade vi Nico som gäst. Och Nico har ju varit med Max Philipsson, en av hans första tränare, om inte den första tränaren. Peter Holmqvist, och då berättade jag då att de som inte känner till Max Philipsson, han är en sån här riktig MMA-nörd. Han kan verkligen bryta ner MMA i sin partikelnivå, och jag vet att Peter är typ likadan. Han kan sitta och prata om grapplingsmatcher från 92-94, ja, men han och han körde då på ADCC. Lite samma sak med MMA också. Ja, precis. Bra koll och bra öga. Och sen, jag menar, vi känner varandra väl och vi har jobbat ihop under lång tid och det är värdefullt också. Det är alltid viktigt i en tränarbit att man har en bra liksom relation och känner varandra, hur man fungerar som personer också. Och det gör både Peter och Kristoffer, så det är jätteviktigt. Mm. Jag hade velat veta, kan du berätta lite om din motståndare? Du vet ju ganska mycket om honom ändå. Alltså jag vet ju hyfsat mycket. Vi var ju på i Tuff tillsammans. Han var ju Bubba McDaniel ska jag möta då. Men det var inte lagkamrater väl, utan det var... Nej, exakt. Han var på motståndarlaget. Så vi har ju inte tränat så mycket tillsammans. Men vi har ju som koll på varandra. Och, ja, men man vet ju ungefär hur man fungerar, hur ungefär stor han är och sådär. Ja, man hör väl lite rykten om hur folk tränar och hur folk är på träningen. Så jag har sett mycket matcher av honom också live då, i Tuffhuset. Så jag vet väl en del. Vi vet ungefär lika mycket om varandra, tror jag. Vad tycker du om honom? Nej, men han är tuff. Han är erfaren och tuff och väldigt allround. Så att, jag menar, det blir en bra match. Ja, han var en av de som var rätt hypad så inför säsongen. För att John Jones har talat så gott om honom. Ja, det var han definitivt. Det var ju kanske när vi kom in i huset också. Att folk trodde att han skulle ha att han skulle vara en av dem. Favoriten att vinna allting. Det var han ju definitivt. Men jag tycker inte riktigt att han levererade efter vad han kunde. Inte nej, han fyllde inte de skorna riktigt. Kan jag tycka. Nej, det gjorde han inte. Nej. Om man kollar definitivt på hans record så har Bubba McDaniels vunnit de flesta av sina matcher på submissions. Fick du rulla med honom, brottas med honom, se ungefär vart ni låg? Eller fick du höra någonting om vilken nivå han har på sin grappling? Ja, men han ska ha en bra nivå på sin grappling. Han ska vara duktig. Det är väl han ska den främsta sidan i MMA också. Ja, men jag ser mig själv som ganska allround. Och jag kan egentligen ta matchen dit jag vill ha den. Men jag menar, grappling är definitivt en av mina starkare sidor. Men jag tror vi är ganska jämna där. Jag tror att det handlar mer om vem som har initiativ och vem som kommer att styra och ställa i matchen. Det tror jag är viktigare än vem som har mest tekniska kunskaper. Det tror jag är en viktigare faktor i den här matchen. Jag tror om man ser på Rafael Natal, så han är ju bra mycket bättre på marken tror jag än Bubba. Och han var du ju jämn med liksom. Alltså, ni var ju jävligt, jävligt underhållande och jämna och svepte varandra. Så jag tror inte grapplingen kommer vara något problem alls. Jag tror det är en riktigt bra match för dig.
Ja, det tror jag också, definitivt. Ja, det är en bra match. Vad tror du är Bobby McDaniels starkaste sidor? Han är rutinerad, han har gått mycket matcher och han har koll på hela gamet och hållit på länge liksom. Det är hans styrka och det ska jag säga att det är hans, till hans, inte till hans fördel, men det är hans styrka. Han har gått många matcher, hur många är det egentligen? Han har gått 29 matcher, 28 matcher han har gått. Ja, något sånt. Inte... Han har tränat länge och varit med i gamet. Jag har gått 21 matcher. Fan, det är en liten tidsglapp mellan mig och er, hör jag. Ja, det är det verkligen. Det var precis som förra veckan. Du har ju också gått... Det är inte så att du är någon durung i gamet heller, Tor. Du har ju gått 21 matcher och du gick väl din första match för ett antal år sedan. Ja. Nej, men jag ser mig själv som ganska rutinerad också. Och jag menar, det är också en av mina styrkor att jag är... Att jag varit med i gamet länge och mött alla typer av motståndare och liksom ingenting egentligen förvånar mig väl egentligen där inne, utan jag är som van vid ganska mycket olika typer av motståndare. Känner du någon press inför den här matchen? UFC är ganska... De är ganska hårda, men ändå så är lite konstiga i deras bedömningar vilka som de kommer förlänga kontrakt med, vilka som de kommer kicka efter 3 matcher. Och din förra match var ju en förlust. Du vann din första match. Känner du någon press att om du förlorar den här matchen så kan du bli kickad från organisationen? Alltså jag känner ingen press mer än liksom andra matcher eller liksom någon, egentligen mer än annars. Utan det är alltid pressen att du ska vinna. Och det spelar ingen roll egentligen om det är liksom, om du har förlorat 2 tidigare eller om du kommer från en vinst eller förlust, du vill alltid vinna nästa match. Och det är ingen mer press än annat. Och jag kommer att gå in med inställningen att det är, vad ska man säga, det handlar alltid om att vinna. Och sen är det viktigt att man gör roliga underhållande matcher. Och det är klart en viktig bit också. Men jag kommer att gå in för att vinna. Och det spelar ingen roll om det är min liksom, om jag kommer från en förlust eller en vinst. Jag tror absolut inte... Med tanke på vilken match du gjorde sist, så tror jag, om du nu skulle förlora, vilket absolut inte tror jag du kommer göra, så tror du får ytterligare en chans. För det verkar som att Dana White tyckte väldigt mycket om dig. Han twittrade till mig om det, vilken jävla bra match. Jag kan ju bara spekulera i sånt, men det jag kan göra är att gå in och leverera och göra en match och prestera. Det enda jag kan göra, sen är deras jobb och bedöma ifall det var gått nog eller inte. Det är deras uppgift och min uppgift är att vinna. Så då, jag behöver inte bekymra så mycket om det egentligen. Nej, exakt. Du, din match är den 15 mars. Hur långt innan åker du? Det är i Dallas också. Hur långt innan åker du? Och vad är det för tidsskillnad i Dallas jämfört med Sverige? 6 timmar eller? Ja, 6 eller 7. Det kanske är mountain time där. Jag vet inte exakt vad det är riktigt. Men 6 eller 7 i alla fall, ska jag tro. Men jag åker dit i början på mars. Jag åker dit 1 mars. Så jag får 2 veckor. Vilka är det som hänger med dig? Då kommer jag åka till Alliance. Och kommer vara där då i sista 2 veckorna. Och egentligen bara landa och förbereda med de sista förberedelserna. Då ska egentligen den största träningen vara gjord. Och sen handlar det bara om att upprätthålla det sista. Grymt. Har du börjat banta någonting än, eller? Nej, det har jag inte gjort. Absolut. Det är ett tag kvar, eller? Ja, det bekymret skjuter vi på ett tag. Men är det inte lite så att du tänker att vad du ska äta på... Det är inget godis nu i alla fall, eller? Jag äter för att må bra. Jag äter så jag kan träna hårt. Det är viktigare för mig än att tänka på exakt vad jag stoppar i mig. Jag vill må bra, jag vill kunna träna hårt. Och då, jag har rätt bra koll på min vikt också. Jag vet ju hur jag fungerar och hur jag går ner i vikt. Så det är absolut inget stressmoment för mig. Utan jag vet var jag behöver ligga och jag ligger i fas. Nice. Hur ofta brukar du käka blodkvalt om året? Blodpalt, det var länge sedan alltså. Det låter ju jävligt gott, men det var några år sedan jag käkade blodpalt, tror jag. Palt käkade då, men inte blodpalt.
Jaha, det var kanske det. Jag var uppe i Luleå hos Niklas Bäckströms farsa. Och han bjöd på blodpalt. Och de ser ner fint på er Umeåbor. Ja, men det är klart. Alltså, vi de tycker att ni... Det är precis. Vad är palt? Är det där med köttet i mitten av det? Exakt. Blodpalt är ju när det bara ren och skär ren blod. Som de, ren blod? Ja, som de tillagar på något. De kokar upp på något konstigt sätt. Ja, men det är väl bara blod. Det är att man häller i ren blod i vanlig palt. Är det inte så? Att man gör vanlig palt med potatis och mjöl och sen så lägger man i blod i det också. Är det inte så? Som jag kommer ihåg så var det ingenting annat än blod som hade kokat upp och koagulerat på något konstigt sätt. I vanliga fall när vi har titeln på Kimura-cirkeln brukar vara Nico Musaki och kommer ta en stående. Nu kan vi ha Thor Träng. Så här gör du ren eller blodfalt. Ja, men veckans titel. Sen kan du berätta lite om kebabkubben som du brukar göra med med familjen. Alltid. Men jag ser fram emot okay att få reda på receptet här nu, Jasse. Du får kolla upp blodpaltsreceptet. Ja, jag kommer ta reda på det. Det är bara att fråga Niklas. Niklas kör ju på samma klubb. Han är ju nere i Allstars. Hans farsa gjorde grym blodpalt. Det var första gången jag käkade det. Den var jävligt god. Ja. Men tillbaka till matchen nu. Vilka är det som kommer hänga med dig till Alliance och sen vidare till Dallas? Det kommer förmodligen bli Peter Kronk och Eric kommer vara där också. Det är de som är planerat just nu. Och ner till Stockholm brukar du ta med dig din UFC-kollega. Nu är han UFC-kollega. Andreas Ståhl, är han med dig den här gången också eller är det bara du som är där med dig? Nej, jag åkte själv den här gången. Så, men han ska hänga på nästa gång. Han brukar vara med. Vi brukar åka ner tillsammans och träna. Och det är alltid lite roligare om man är två när man åker ner. Så att, han brukar hänga på. Blodpalt blandas med ren blod och vatten kan jag lägga in där. Jag har kollat här. Okej, bara? Ja. Och ja, med vanlig palt. Nu vet vi det. Ja. Kumura cirkel, allt om MMA och matrecept. Och blodpalt. Norrländsk mat. Blodpalt. Ja, jag får bjuda på blodpalt nästa gång du kommer upp till Luleå. Vad mer om matchen? Jag vill höra allt. Ja. Hur kommer det sig att du fick matchen mot just Bubba McDaniels? Var det någonting som du själv hade efterfrågat? För att det var ju en svensk som hade efterfrågat att möta Bubba McDaniels, men Bubba tackade nej till den matchen. Ah, okej. Okay. Det visste jag inte. Visste du inte om att... Okej. Okay. Visste du inte det? Fan, du måste ha koll på... Han blir ju dissad. Alltså, när man tränar mycket med MMA, när man tränar och håller på med någonting hela varje dag, då har man inte så jävla bra koll för övrigt faktiskt. Oftast så vill man stänga av och göra något annat på sin fritid än att kolla runt på MMA. Men det visste jag faktiskt inte. Men jag fick erbjudande att gå matchen helt enkelt. Jag sa ungefär vilken tid jag ville gå. Vill jag gå match och då så erbjuder de mig den matchen. Det var en bra match för mig så jag tackar ja. Vad händer om du vinner tror du? Nej, men som allt annat, man får en liten extra bonus och man blir glad och man klättrar på stegen. Precis som allt det annars. Är det som är målet? Har du så här att det finns, har du verkligen det här instinkten på vältet eller vill du bara gå matcher? Alltså just nu så vill jag ju gå matcher. Det är klart att jag vill ha bältet någonstans. Det finns ju alltid där, men jag menar som jag ligger just nu så handlar det mer om att klättra upp stegen och ta sig uppåt i rankingen och det är det jag vill göra. Så jag menar, att börja prata om att titta match nu eller börja välja ut motståndare känns lite fånigt. Så jag tar de matchen jag får och sen kör vi efter det. Så jävla klokt. Bästis. Såklart, han är fan fysiker. Best case scenario, om du får bara fritt
drömma bort. Hur många matcher tror du att du måste vinna innan du kan gå en titelmatch mellan USA? Hur många matcher jag ska vinna? I rad eller vad? I rad. Precis. Vad kan det vara? Det beror på vad jag möter, men det är väl en 6-7 rad kanske. Vad är det? 2 år? 2-3 år? Någonstans där. Så om du, som du är frisk och tränar på för fullt och inte är skadad, så om 2,5 år kan vi se en titelmatch mellan dig och kanske Chris Weidman, kanske Vitor Belfort. Kanske Jycken. Mellanvägsdivisionen. Kanske Jycken. Ja, ett svensk möte hade inte varit så dumt om titeln, va? Ja, det var fräckt, fy fan. Nej, på Friends Arena. Du och Jycken går main event och Alex Jones går co-main event. För femte gången. Ja. Så 6-7 matcher tror du att du från en titelmatch? Nej, men jag menar, det är ju rent hypotetiskt. Jag vet inte vad man ska svara på den frågan. Helt omöjligt att säga. Ja, det är helt omöjligt att säga. Men så länge jag vinner så finns ju, det är ju chanserna bättre och bättre ut i den tiden. Vi ser ändå MMOs. Kör jag så. Alex. Vid sidan av MMA så håller du på med, du arbetar ju med det du utbildar till, fysiker, och intensiviteten har väl ökat nu när du har nöjt med i UFC, att mer träningar och det är mycket, mer, mycket hårdare träningar eftersom nivån på UFC är högre. Och hur har du hunnit att kombinera arbetet med träningen? Alltså jag ska inte säga att jag tränar hårdare nu när jag är med i UFC. Det ska jag inte säga att jag gör. Jag tränar ungefär på samma sätt jag gjort de senaste åren. Det som är att det kanske, jag reser lite mer. Det gör jag nog mer nu än förut. Men jag hinner med det ganska bra. Och det funkar bra med mitt jobb. Och de gånger när jag är borta och reser så kan jag oftast ta med mig och jobba härifrån det är. Så det går ganska bra. Jag behöver bara en dator för att kunna jobba. Så det räcker oftast med. Är drömmen att någon gång kunna sluta jobba och bara köra MMA? Nej, faktiskt inte. Jag tycker det är väldigt bra. Jag skulle väl kanske kunna göra det nu om jag skulle vilja. Men nej, jag trivs bra med att jobba. Jag vill jobba. Ja, det är definitivt ett aktivt val jag har gjort. Och jag tror att det är bra för, i alla fall för mig som person att ha någonting annat också. Inte bara ha träningen och ha någonting annat som man kan fylla sin dag med och göra på dagarna. Jag tycker det är viktigt och det är liksom, det gör att man är lite mer avslappnad när man tränar och man hinner koppla bort allting lite grann. Mm. Jag tror det är vettigt att ha tankar på något annat. Inte bara med Mari, kan du för mycket då? Jag tror också det är viktigt. Jag tror att, jag menar, vi lever i ett sånt samhälle där man gör ganska mycket och det passar väldigt bra att ha någonting annat. Vi ser en av just nu och så länge det funkar och så länge jag liksom känner det kul, då kommer jag fortsätta göra det. Blir du igenkänd på stan? Okej, Tor, vi ska tacka av dig. Tidsskillnaden här, vet du. Är fördröjningen i Jaffers huvud också eller är det bara i tidsskillnaden? Besvara Alex fråga. Hörde du? Vadå? Blir du igenkänd på stan någonting eller? Ja, nej, men det händer väl. Det händer väl absolut. Jag tycker att det är en stor skillnad från UFC. Man märker att det har en större genomslagskraft och det är liksom fler har koll på det och fler ser matcherna förstås. Så det blir större, absolut. Jag har faktiskt gått fram och hälsat på det en gång. Jaha. Kommer du ihåg det? Och det minns inte jag. Det var under första UFC i Sverige. Så stod du vid en bankomat och kom fram och frågade om inte du var sugen på att köra. För du hade inget UFC-kontrakt då. Det kanske inte du kommer ihåg. Det gör inte så mycket, men jag kommer ihåg det. Vänta. Ja, ta nu då. Förlåt, säg igen. Vad sa du? Det var inget viktigt. Jag var babbla. Vilken diss. Alltså, babbel kan vara viktigt också. Det försvann bort. Jag hörde inte vad du sa riktigt. Aha, jag sa jag kom fram till dig under första UFC i Sverige. Ja. Stod du vid bankomat så kom jag fram och frågade om du var sur för att inte du fick köra.
Och tänkte vad sa jag då? Käften sa du. Gav mig en smäll bara. Ja, du sa det var kul att köra, men det är kul att njuta av en masar också. Ja, ett typiskt sådär politiskt korrekt svar. Ja, verkligen. Solidariskt. Ja. Ett solidariskt svar. Ja, men det var bra. Ja, bra. Då sa jag inget dumt då. Nej, det är verkligen inte. Ja. Okej, Tor. Vi ska låta dig återgå till din träning eller vad du ska göra nu på måndagskvällen. Ja. Det är två frågor jag har som jag vill att du ska svara på. Vi börjar med första frågan. För någon månad sedan så hade Väsk, jag vet inte hur man uttalar sina sponsorer som du har på tröjan. Ja. WS, precis. De hade någon... precis. Precis. De hade någon öppning på någon butik i Umeå. Och du la upp några videoklipp där du fick designa t-shirtar genom att färga dina knogar och slå på Andreas Ståhls mage som hade på sig sin, en av de här t-shirtarna. Ja, min fråga är, vart kan man köpa de här t-shirtarna om man är intresserad? Jag tror faktiskt att de är redan slutsålda faktiskt. De finns inga kvar. Vi gjorde limited edition. Vi gjorde 25 stycken och jag tror att 25 stycken är helt slut. Ja. Annars får ni får ringa till WC. De kanske finns de kvar. Ja, de var jävligt snygga faktiskt. Det var de. Det var grymt. Ja. Ja, jag tyckte de var jävligt balla. Det var jävligt bra idé också. Jävligt snygga och limited edition. Jag har en fråga också. Ja. När du var i tuffhuset, var rädd kanske är fel ord, men fruktade du att möta Uriah Hall? Aldrig. Det var ett missförstånd att folk fruktade honom. Det var ett missförstånd faktiskt. Alltså? Ja, det var inte så många som fruktade honom, men det kanske bra, var bra klippt, folk kanske som undvek honom. Mm. Av andra anledningar. Ja. Ja, jag tror väl att de klippte och gjorde det så att folk blev så här, oh shit, honom vill jag se. Sen är det väl mycket taktik bakom vem man ska möta för att passa en bra och så vidare. Okej, Tor, sista frågan. Den 15 mars när du möter Bubba McDaniels, hur kommer matchen sluta? Ja, men vad fan ska jag svara på det? Det finns väl inget bra svar på det. Det kommer att bli vinst för mig på hur det händer. Jag vet inte. Jag menar, det är en match och allt kan hända. Kolla så får ni se. Det är liksom, det finns inga svar. Det var ett bra svar. Det var ett bra svar. Kolla, du kommer vinna. Ja, det var solidariskt svar. Solidariska Tor. Och politiskt korrekt. Precis. Tor, tack så hemskt mycket för att du ställde upp. Lycka till med den 15 mars. Vi kommer förmodligen ses i Stockholm innan din match, men om vi inte gör det så önskar jag dig all lycka och hoppas att du tar hem en vinst hem till Sverige med dig. Tack så mycket. Ha det gött. Ha det gott. Kul att höras. Hejdå, hejdå. All right, då är vi tillbaka. Bara jag och du, Alex. Och som ni ser så har bakgrunden ändrats lite grann. Jag är hemma i Sverige nu. Tillbaks i kalla, goda Sverige. Och min flickvän tittar på det kanske sämsta tv-serien som någonsin har gjorts. Efter Grimm. Hon tycker också att den är dålig, men den är faktiskt ganska... Den är dålig, men den är ganska lätt att kolla. Mm. Skitfjantig. Men jag är tillbaks från Miami och skälet till att vi inte fortsätter i Miami, det är bara för att uppkopplingen var jättedåligt. Och det laggade väldigt mycket. Tror att ni själva lade märke till. Det är inte att vi pratar i mun på varandra, utan att jag hörde allting 2-3 sekunder eller mer kanske. Efter att Alex och Tor hade sagt sina ord. Och det är roligt att Jasse skulle egentligen åkt hem från Miami om 2 veckor. Man åkte hem bara för att spela in resten av Kimura-cirkeln. Exakt. Jag kunde inte leva med att Kimura-cirkeln var så dålig. Eller dålig var den inte, men kvaliteten var lite sämre. Så jag var tvungen att åka hem. Mm.
Jag vet inte om förra avsnittet är uppe på iTunes, men våran kära vän Linus Volsetter, jag hoppas jag uttalade hans efternamn rätt, han jobbar på med det för fullt. Och det här är sista gången jag och du, Alex, kommer köra så här i så här upplägget som vi har nu, att vi kör vi spelar in någon dag innan och sen lägger vi upp det, utan framöver kommer vi köra live måndagar klockan 8:00 om man vill se själva inspelningen. Sen kommer allting finnas på iTunes och det kommer vi lägga upp dagen efter förmodligen. Okej, okay, Alex. Innan vi går in på diskussion på kommande galan UFC 169 som vi kommer se tillsammans på här i Stockholm. Förmodligen kommer den här stora bioduken vara stället som vi kommer se den på. Hemma hos mig, det vill säga. Så tänkte jag att vi pratar lite om det här tråkiga nyheten om att Seymour inte har ett avtal med UFC längre. Mm. Du har väl hört talas om det? Ja, med Fight Pass. Ja, precis. Det har blivit någon form av... Nej, inte på att... det också. Det blir ju en av konsekvenserna av det hela. Mm. Att UFC London inte kan ses i Sverige på något sätt. I stort sett, om man inte har Dreambox, kan få in BT, engelska samarbetspartner med UFC, eller om man streamar illegalt på något sätt. Men att Seymour inte har, de har inget kontrakt nu, de har inget avtal nu med UFC. Enligt representanter från Seymour så håller de på att förhandla fram någonting, men vad vi har fått höra från Inside Information är att det går väldigt, väldigt trögt och UFC har satt sig på tvären och viker sig inte ner. Varför? Vet man? Nej, det är väl förmodligen någon så här, de vill ha förmodligen mer pengar eller så vill de. Eller så vill de köra på Fight Pass? Ja, alltså grejen är att Fight Pass har ju ingenting med numrerade UFC-galor, pay-per-view-galor att göra. Okay, så det kan de inte ändra, men det kan bli så att så här, mindre galor i Europa som egentligen är bättre för Seymour eftersom de kommer sändas på bra tv-tider, tider som man inte behöver sitta uppe sent på natten utan kan se det på en lördagkväll från klockan 5. Det tror jag kommer UFC vilja satsa stenhårt på, att det ska enbart vara på, fan, det är någonting läskigt som jag håller bak. Det vill UFC enbart att det ska vara på Fight Pass. Och det kan vara någonting som Seymour inte gillar. Det problemet som jag har förstått är väl att Fight Pass kommer inte hinna släppas i Sverige innan UFC London. Nej, det verkar som du. Och i värsta fall kan inte vi se det på något sätt förutom att åka till London. Ja, nej, det är ju absolut det bästa om man åker med Kimura. Vi har fan sålt över 50 biljetter, 50 paket. Och biljetterna går åt som fan. Vi har köpt ett x antal biljetter, jag tror att vi har köpt 60 stycken. De kostar ganska mycket och vi måste lägga ut pengar för det. Men det finns några platser kvar. Jag tror att det är 10 eller mindre. Så det är bara att boka. Men för alla som inte kan, det kan ju vara så att familjegrej, att man har barn eller att det är pengarproblem, att man inte har så mycket pengar att lägga ut, blir skittråkigt. Ja, faktiskt. Vi hade ju tänkt att vi skulle köra sådär som vi gjorde förra gången, att lägga upp det på, eller sända på Glens i Göteborg och på en stor O'Learys restaurang här i Stockholm. Går inte längre. Nej. Inte än i alla fall. Tråkigt. Hur fan kommer du, hur kommer du göra för att se galan? Jag hoppas att det kommer lösa sig. Annars så nej, jag kommer nog faktiskt jag kommer ju knipa en plats till med Kimura, tror jag. Är det så? Ja, det tror jag. Det är okay, bara att få tummen ur den. Okej, ja, men du måste fan kontakta Kave. Jag fick lite påminnelse nu när du får kontakta Kave och prata med honom så att vi lägger undan i alla fall matchbiljetter till dig. Mm. Fan vad nice. Annars vet vi fasen, man får hoppas att för alla andra skull att det löser sig. Vi får inte plats med 9 miljoner svenskar i O2 Arena direkt. Nej. Och men alltså jag förstår inte. Seymour, om Seymour inte har förlängt det avtalet,
Jag förstår inte hur de andra kanalerna, bolagen, inte ger sig på det här. Jag menar, MMA har aldrig varit så här stort. Det storsatser ju som fan, och vi köper allting av Kanal Digital och C-more. Så de kommer säkert vilja vara med i spelet, tror jag. Vi har pratat med Viasat, vi har fått ett jävligt bra samarbete med Viasat. Det är faktiskt, nu vill jag inte banka mig för mycket på brösten, men vi har ett jättefint samarbete med dem. Det är vi som har satt dit Magnus Jycken Sedenblad och Paul Devaier som deras expertkommentatorer. De kommer vara expertkommentatorer på alla MMA-galor som sänds på Viasat. Och det är vi som har sett till att det är de två, för vi tycker att de är Sveriges absolut bästa radar på när det kommer till kommentering av MMA. Och vi är på dem, vi säger till dem att de ska fan försöka lägga ett bud, men det är alla bolag, eller vi har satt i alla fall, är väldigt upptagna med OS, det är deras stora grej nu. Jag håller på, jag säljer ju mycket vi har satt. Och varje gång jag snackar med Viasats representant som snackar med mig, så säger jag det att det skämtar väl om USA då, det är, varför har ni inte USA nu, fan kassa. Och då säger han alltid, vänta, det kommer. Så det känns man har någonting som man inte får säga, men som ligger och pyrar under. Okej. Ja, vi får hoppas på att de sen köper, eller någon kanal, fan det är skittråkigt om man inte kan se galorna på svensk TV. Ja, absolut. Det bästa hade varit om SVT eller TV4 hade köpt. Då behöver man inte ha någon sån betald kanal, utan kan bara se. SVT köper in UFC. Man vet aldrig. Det är fan, de slår på käften. Ja, precis. I och för sig. De hade ju det som har dött i dokumentären, så förhoppningsvis. Alex, innan vi går vidare, och jag tänkte ställa lite frågor angående ditt. Du har börjat provträna på ett nytt gym i Göteborg. Ja, det har jag gjort. Kan du berätta lite om det? Vad är det för träning som du har börjat köra också? Vad sa du? Vilken tränare? Nej, vad är det för typ av träning? Förut körde du bara BJ, men... Ja, jag kör... Nu har jag börjat med MMA. För att blanda min BI och karate. Har du karate bakgrund? Jajamän. God damn it. Så Lyoto, det är därför du gillar Lyoto Machida. Där har du det. Jag trodde att du hade någon sån fetisch mot Golden Shower eller någonting. Nej, men jag har inte Golden Shower. Nej, jag har ingen gedigen karate bakgrund så. Men jag har kört lite kickboxning och så, men jag kommer inte hänga med. Jag kommer börja MMA avancerade, och jag kommer inte hänga med stående, tror jag. Typ ta det till marken. Men MMA-sparring brukar vara jävligt, jävligt enkel. Det är väldigt få som går ut 100%, speciellt inte ens på avancerad fortsättningsnivå, det är väl elitnivå. För det är så lätt att skada sig för så här. Jack och grejer. Ja, precis. Ja, det är så jag har varit på tre träningar så far, så vi får se vad det tar vägen. Nämnde du vad det var för klubb och vart det var du tränade? Swedish Top Team. Det är helt sprillans, det öppna i söndags gjorde det. Kan du säga vart för de som bor i Göteborg? Ja, det är Götet. Mölndal. Okej. Okay. Mölndal, industri Mölndal. Det är grejen. Okej. Vad var det som jävligt fräscha, alltså det är helt nya lokaler, riktigt fräscht. Bra, du har en Babak som är tränare där. Han tränar Alistair Overeem. Han är inte där och tränar nu, för att han är förberedare inför Frank Mir. Okay. Stor fräsch lokal, mycket många sporter, och de kommer även få en oktagon i mars. Oj. Det var en stor satsare. Grymt. Fan, det skulle vara roligt om du kunde filma eller ta foto eller göra någonting. Lägga upp på Kimura eller ta med dig så att vi kan visa det här på Kimura-cirkeln. Alla som är intresserade. Men ja, det finns swedishtopteam.se eller Facebook Swedish Top Team. Ja, men vi vill inte se sådana här proffsfotografer. Det finns kort när jag tränar. Är det? De har varit att ta kort med mig. Jävlar. Hemma shoppen, stjärnan. Kimura cirkeln, stjärnan.
Okej, okej, okej. Ja, men det är roligt med nya gym som kommer upp och som verkar vara seriösa, för du hade någon erfarenhet från en lite oseriösare klubb. Ja, fan, kanske inte ska nämna namnet, eller vad tror du? Alltså... Jag körde på en klubb som är nära mig, ligger 5 minuter ifrån där jag bor, och jag önskade att det skulle vara lite bra, men jag fick vara där 10 minuter innan de sa att alla var tvungna att gå för att han skulle stänga och låsa. Alltså det är lite public service som vi gör. Folk kan betala och börja på en klubb och sen visar det sig att det är bara bajs. Du fick alltså bara köra 10 minuter, sen var det någon som kom in och sa att... Ja, så frågade vad är tränaren då? Nej, han var ute och drack igår så han kunde inte komma. Okej, ja, men det är inte seriöst. Nej. Du kanske inte vill säga det, namnet på den klubben, men jag säger det. Det är Fight, vad var det? Fight för... Det spelar ingen roll om du säger det. Nej, men så att du inte får skit av någon jävla göteborgare som vi kommer skrämma upp dig eller något. Nej, men... Det är fortfarande jag som har berättat historien. Ja, nej, men vad fan, de får skylla sig själva. Hade de varit en seriös klubb, hade tränaren inte varit bakfull och varit där och de hade inte stängt ner efter 10 minuter, då hade de fått skitbra reklam som Swedish Top Team. Jag har ingen som helst kontakter eller connections med Swedish Top Team, men kul att du kan nämna en bra klubb för folk som är intresserade och lyssnar på det här. Absolut, jag är en riktigt grym klubb. Sen ska jag säga, jag var det Fit for Fight Team i Göteborg. Okay. Jag var där även 2 dagar senare på kvällen. Och då var det bättre, det var det. Då var det ju mer folk där och de sa även det, helgerna är lite folk på och de, men ändå, vad fan, stänger efter 10 minuter. Antingen har man öppet och kör seriöst och har en tränare som är på plats, eller så har man inte några pass på helgerna. Kan träna. För mig gjorde det inte så mycket, eller jag var ju sugen på att träna och köra, jag har inte ens hunnit börja svettas. Och, men det var en annan kille som var där som bodde långt bort i Frölunda och han var en timme hem. Liksom. Stackars tjate. Ja, så det var synd. Ja. Okej, okay. Men innan vi går in på UFC 169 så vill jag bara säga en sak. Det är skitmånga som ställer frågan, när börjar MMA-panelen? Har vi lagt ner MMA-panelen? Och så vidare. Vi håller på att förhandla med lite folk. Jag kan inte gå in på exakt vad, men vi håller på att förhandla och förhoppningsvis så kommer ni få mer information om vilket eller vart ni kommer kunna se MMA-panelen, för vi har inte lagt ner MMA-panelen. MMA-panelen kommer vi aldrig lägga ner så länge någon inte erbjuder sig flera miljarder för att vi ska sluta sända skitet. Men då ska det vara många miljarder. Ja, precis. Vi pratar om och dollar. Såklart. Men vi kommer spela in MMA-panelen nästa vecka och någon gång nästa vecka så kommer vi ha premiär på MMA-panelen. Så håll utkik, mer information kommer komma de närmaste dagarna. Med det sagt så går vi över till att prata om UFC 169 som kommer äga rum i New Jersey under vad som amerikanerna kallar för Super Bowl Week. Det är alltså helgen då den absolut största sportevenemanget i USA, en av de största sportevenemangen i världen räknat till antal tv-tittare. Finalen i den amerikanska fotbollsligan NFL som i år kommer att vara mellan Alex, vet du vilket två lag? Ja, men säg du. Jag har ju varit i USA så jag vet ju alla jänkar. Jag gissar på Cowboys. Vad heter de i förnamn? Vilken stad Cowboys kommer ifrån? Är det Cowboys med? Nej. Nej. Chicago, New York. Nej. Miami såklart. Dolphins. Nej. Det är Denver Broncos. Red Sox. Som kommer möta. Nej, det är ju baseball. Som kommer möta Seattle Seahawks. Ja, det var ju fan inte nära. En liten rolig grej. Jag läste någonstans att Floyd Mayweather Jr., den regerande boxningsvärldsmästaren, jag vet inte vilken klass han är världsmästare i, han är obesegrad, han är den bästa boxaren enligt många genom tiderna, har satsat, hör och häpna nu Alex, 76 miljoner kronor på att Denver Broncos... Ja, 76, inte dollar.
Nej, han har ju satsat någon 10 miljoner dollar. Jaha, okej. Okay. Mm. Denver Broncos kommer vinna. Shit. Vinner han så kommer han få ta hem 150 miljoner kronor. Har de odds som jag ser det? Ja, de är favoriter. Men jänkarna spelar lite annorlunda. De spelar något så här, att man ska vinna med x antal poäng. Inte bara att Denver Broncos ska vinna, utan Denver Broncos ska vinna med minst 2 poängs marginal. Oh, fan. Hur lägger man en sån bett? Går han in på Unibet bara, tror du? Jag tror inte att han går in på Unibet, men om han skulle vilja göra det så kan vi se till att han gör det mot en liten provision från hans sida. Han tänkte få 1% provision, det är ju 760 000 kronor. Ja. Men Super Bowl weekend kommer UFC 169 äga rum, och det har varit mycket diskussioner om det kommer flyttas från lördagen till söndag, för att Super Bowl kommer spelas i, jag tror, New York-området. Och det kommer spelas i en stadion som inte, en utomhusstadion. Och hade vädret varit tillräckligt dåligt så hade de flyttat den från söndagen till lördagen. Och UFC, hur pass stora de än är, så kan de inte konkurrera med Super Bowl. Så då pratade UFCs vd Dana White att de skulle flytta evenemanget tills på söndag. Men än så länge så står det faktiskt ingenting, och allting tyder på att det kommer äga rum på lördag. Mm, gött. Uff, vad jag pratar nu när jag... Lång mening. Mm. Riktigt långt. Men vi börjar direkt med huvudmatchen, som är en titelmatch i bantamvikt mellan Raya Faber och Dominic Cruz. Mm. Vad tycker du, Alex? Tycker du att det här är en bra match jämfört... Tycker du att det är en bättre eller sämre match jämfört med originalmatchen som skulle vara mellan Dominic Cruz och Hannah Barra? Jag hade hellre sett Dominic Cruz mot Hannah Barra, hade gjort. För att det är alltid lite kul att se champion mot interim. Det är på något sätt en supermatch, och man är ju alltid undrat vem som är bäst. Liksom. Och det känns som att de kommer mötas för det senare. När han blev skadad också, då är ju Raya Faber absolut utan tvekan bästa valet. Alltså, tror du att Dominic Cruz någonsin kommer vara så pass bra som han var under, alltså, under tiden han var mästare? Han har ju varit borta i snart 2 år, och han har haft flera olika skador, knäskador och ljumskador som nu senast. Ja, svårt att tro det. Han har varit borta för länge, precis som du säger. Han har varit borta. Och ja, folk kan bli ringrostiga. Jag har varit borta från Octagonen ett halvår. Och ja, jag tror det är svårt för honom att komma tillbaka. Vad tror du? Jag tror att han inte kommer vara lika bra. Jag tror att han har förlorat det absolut viktigaste vapnet. Han hade snabbheten, den här kvickheten som var sjuk. Alltså det, jag har sett honom skuggboxa, så jag har sett honom sparras. Alltså det är sjukt hur snabb han är. Tänk dig att han var snabbare än Demetrius Johnson, som är min mästare i flugvikten. Det var faktiskt jävligt snyggt att se honom när han skuggboxades, för det var så snabbt och alla rörelser var så perfekta. Så jag tror att han kommer förlora ganska mycket på det, eftersom knäna han är bara, alltså, han är bara 28 år i och för sig. Han är inte gammal. Nej, men jag tror att han har förlorat ganska mycket av sin snabbhet. Du bara kolla på hur sämre GSP blev efter sin operation. Innan operationen så var han ju sjukt dominant. Mm. Och sen förlorade han... Ja, det kändes som att han förlorade lite av sin snabbhet, fotrörelse. Lite, väldigt lite, men ändå tillräckligt markant för att se att han blev träffad mera och inte var lika dominant. All right, men det här mötet mellan Raya Faber och Hannah Barra, de möts ju för andra gången. Tror att det kommer att vara stor skillnad jämfört med första gången de möttes? Nej, jag tror inte det. Trots att... Jag tror det kommer sluta på exakt samma sätt. Trots vad att... vad den säger. Ja, för jag tänkte säga att Raya Faber har haft en superår. Ett superår, förlåt. 2013, där han vann 4 matcher och 3 av dem på avslut. 2 rear naked choke, 1 guillotine och 1 decision. Och det var mot top contenders i den här viktklassen. Jag vet inte, han såg ut som ett monster i den viktklassen. Kanske mycket tack vare att hans nya tränare
Dwayne Ludwig har höjt Alpha Mate till nya grader. Okej, okay, så Uriah Faber har haft ett superår. Henebra har haft 9 superår. Ja, men... han har inte förlorat sedan 2005. 2005. Så att ett superår mot 9 superår. Absolut, om du tror att han har chans. Så. Ja, men... Han har ju också under 2013 har han bara vunnit på avslut. Nej, han vann ju en decision match. Ja, oh, du menar Henebra? Ja, Henebra, ja. Okej. Okay. Ja, Henebra, men han gick väl bara 2 matcher under 2013. Mm. Och tycker du att han har, alltså Faber, det kan vi väl komma att vara överens om att Faber har blivit mycket bättre sen första gången de möttes, eller bättre än han blivit? Han har haft mer tur, ja. Tur? Nej, jag skojar. Ja, han har blivit bättre. Men Henebra, har han blivit bättre än sist de möttes? Nej, kanske faktiskt då, om jag ska säga mot mig själv så har Henebra kanske gått åt det sämre hållet, för att första ronden mot Eddie Wineland tycker jag faktiskt att han förlorade. Och Michael McDonald var också rätt bra mot honom. Jag vet inte om det varit bra mot honom eller om han har blivit sämre. Eller han har blivit som hände med alla brassar som börjar gå bra för att han blir lat. Kanske är det fenomenet igen. Jag vet inte. Vi har snackat om det mycket. Ja, nej, jag tycker inte att Barra har på något sätt blivit bättre. Han var ju skitbra innan, så det är kanske svårt att bli bättre än vad han var tidigare. Men det känns som att Faber har blivit mycket bättre. Kollar man, det jag ville komma fram till, det är att kollar man på oddsen så är Barra favorit. Förklarar jag själv på 1,33 på Unibet, medan Faber är liten underdog på 3,20. Och det tycker jag, så stor skillnad tycker jag inte att det är mellan de två. Speciellt inte med den utvecklingskurva som Faber haft senaste året. Hur skulle du säga att det går då? Hur kommer matchen sluta? Alltså om jag bara får... om jag inte tittar på också så skulle jag nog säga precis som dig. Att, jag tror att Barao vinner på decision. Men du tror att Uriah Faber har större chans den här gången än förra? Nej, om jag kollar på odds, jag tycker inte att det är 50-50, eller jag tycker att det är 50-50 kanske. Nej, jag tycker att det är 40-60 till Baraudo. Men oddsen är ju mycket mer än 40-60. Hänger du med? Ja, absolut. Det är så om jag skulle vilja satsa pengar så hade jag satsat pengar på Faber, för 3,20 på Faber är skitbra. Jag menar, får han tag i Baraos nacke så tror jag att han kan dra ut honom på guillotine. Det spelar ingen roll var Barao har fått sitt svarta bälte, så tror jag att han kommer klappa. Ring Floyd Mayweather, eller vad heter han? Säg att du har bra bett för honom. Och ta en liten provision så här. Vad heter han? Heter han Floyd Mayweather? Floyd... Eller är det någon annan? Nej, Floyd Mayweather Jr. Hans första... Det här med jänkare som gillar att döpa sina barn exakt samma namn som de själva, det kan vi ta någon annan dag. Men hans farsa heter Floyd Mayweather Senior. Han var också boxningsvärldsmästare. Men inte han han som är det som Silva vi möta? Nej, det är Roy Jones. Roy Jones. Roy Jones Jr. Jones har nog inte lika mycket pengar som Ja, men jag tänker på det nu. Jag tänker på han Jones, inte han också ganska överlägsen som jag förstått det? Nej, han var överlägsen. Han har varit mästare. Jones var väl mästare i... Jag kan inte de här viktklasserna i boxning. De skiljer sig. De heter mellanvikt, men det är helt annan viktklass. Det är inte 84 kilo som det är i... Okej. Okay. Och så har de så här super middleweight. Olika benämningar, olika underkategorier på viktklasserna. Men Jones var överlägsen fram tills han blev knockad av... Fan vad han blev knockad av. Jag hade bra koll på boxen förut. Fram tills han blev knockad första gången. Nick Diaz. Nej, men han var så här, han var som Anderson Silva i boxningen. Han körde med händerna nere och rullade med huvudet jättefint och kunde typ knocka folk med en jab. Jaha, fan vad kul när de skulle mötas då. Ja. Båda är likadana. Faktiskt, båda två står och så här, rullar på huvudet, ingen utdelar slag.
Okej, men vi är båda ganska säkra på att Barra vinner. Men jag skulle vilja satsa, om jag skulle satsa pengar, skulle jag satsa pengar på Faber. Om jag skulle satsa pengar skulle jag göra det på Unibet. Och på vem? På... Nej, bra. På Decision? Ja. Okej. Då går vi vidare till nästa match som är också en titelmatch, men det är i fjädervikt. Mellan Baraus faktiskt träningspartner, den regerande mästaren José Aldo och utmanaren Ricardo Lamas. Mm. Oj, där var Aldo en grov favorit på 1,15 på Unibet och Lamas en underdog på 5 gånger pengarna. Jag kan ingenting om Lamas, ska jag ärligt erkänna. Jag är så dålig med Wiklas överhuvudtaget. Har du kollat på countdown för UFC 169? Nej, jag har inte gjort det. Kolla på det. Ricardo Lamas, han är, och nu. Det berättar de lite, och jag vet inte om de försöker hypa honom på det sättet, men han är inte någon som syns och hörs så mycket. Han utmanar inte folk och han gör inte stort väsen av sig, utan han tränar väldigt mycket och har besegrat väldigt bra fighters. Mm. Han besegrade Eric Koch, jag vet inte hur man uttalar det, senaste matchen på TKO i andra ronden. Han besegrade Cub Swanson efter att ha legat under ganska mycket första ronden på submission. Och han har även besegrat Hatsu Hiyoko och Matt Grice. 4 matcher han vunnit i UFC sen han debuterade i UFC. Och alla, eller förlåt, 3 av dem har varit på avslut. Han för detta NCAA Division 3 brottare och har en svart bälte i brasiliansk jiu-jitsu. Och han är 38 år gammal. Han är inte släkt med Lorenzo Lama som jag trodde. Det var allt om Ricardo Lamas. Han har 14-2. 2 förluster. 13-2. Förlåt. Nej, 14-2. 13-2 säger Wikipedia. Den mest pålitliga källan som finns. Jag är inne på Wikipedia. Du kanske är inne på Lorenzo Lamas. Nej, det är jag inte. Han har gått 16 matcher totalt och 14 vinster och 2 förluster. Men jag skojar du. Senaste matchen mot Erik Koch. Mm. Konstigt. Ja, oh, det står fel. Det står fel i... Jag är inne på Wikipedia. Record. Ja, det, ja nu ser jag vad du är inne. Ja. Gå ner längre ner så ser du att det är större. Ja, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, 6, 7, 8, 9. Ja, nej, det är 14-2. Nej, vänta. 13-2. Det måste vara 13-2. Ja, de har räknat fel. Vi dubbelkollar med Sherdog och ser vad de säger. Men det är 13-2. De har bara räknat fel. Det spelar inte stor roll. Nej, men i själva countdown så säger Lamas att han är väldigt tyst. Det är väldigt många som inte känner till Lamas. Lite på grund av att han är den här typen som inte... 13-2. Mm. Typen som gör mycket väsen av sig. Men han har 2 förluster, bara 2 har varit på knockouter mot två stycken som är med i UFC. Knockouten har väl varit i Beck eller... Om vi kollar på José Aldo så har han en nästan likadan record som Henan Barav. De tränar på samma gym, Nuvua Unial. Förlåt för mina uttal, jag är inte bra på det. Även BJ Penn tränar med dem nu. Ja, han var och gjorde en kort visit hos dem. De har flera fighters på den klubben. Och ja, är Aldo och Barao-mästare efter lördagen så är väl Nu Unial den bästa klubben i världen, tycker jag. Som två sådana överlägsna dominanta mästare så resulterar väl i att man är bäst i världen. Okej! Okay. Om man går in på Aldos record så ser man stort sett bara grönt. Han har bara vinster. Aldo var en jättestor favorit till mig innan han började i UFC. Jag vet inte vad du tycker, jag tror jag har pratat om det tidigare, men han har tappat det här med killerinstinkten
i UFC känns det som. Ja, du har snackat om det. Det var lite av din favorit innan, va? Yes, alltså han var en sån... Man blev typ rädd av att se honom gå in. För han gick in för att slakta motståndare. Mm. Alltså det kändes som att varenda slag han utdelade, varenda spark han utdelade, varenda knä han utdelade var för att typ skada sin motståndare. Nu verkar han att han har blivit lite mer strategisk, han lyssnar mera och kör lite mer på gameplan, vilket i och för sig inte är fel, men då förlorar han det här spektakulära som han hade i sig. Men han vinner ju fortfarande matcherna. Yes, det gör han. Det gör han. Jag menar, hans match mot senast mot Korean Zombie, den var ju inte bra. Jag tyckte inte att han såg bra ut för fem år. Han ledde och så vidare. Och han vann ju på TKO, men det var ju mest för att Korean Zombie, hans axel gick ut ledande och sånt där. Ja, den här utslag. Ja, precis. Och då kunde Aldo avsluta. Men innan det, alltså, det kändes som att han var en sämre version. Aldo var en sämre version av GSP som försöker bara ta på poäng. Mm. Såg du någonting på Aldo när han fightades i Beck? Nej, jag gjorde inte det. Eller jag har ju bara sett highlights, så då han ser ju galen ut. Han ser verkligen ut som en, alltså, precis som du säger, han går in för mördar nästan. Jag ser helt fruktansvärt ut. Men jag kommer ihåg när jag kom till USA, det var ju första gången jag såg honom. Och då, det var mot Mark Komenik, och det var inte alls samma kille. Han ledde inte upp till den hypen jag hade i alla fall av honom. Han var ju sjukt hypen i första matchen. Mm. Och han, just Hamrik, så var han jävligt duktig i fyra ronder, men sen gasade han ut. Hade någon sorts problem med viktnedgången, bantningen inför den matchen. Men jag håller med dig, han levde inte upp till de förväntningarna man hade. Mm. Jag menar, killen har 14 av hans 23 vinster, så är 14 på knockout eller TKO. Mm. Och alla har väl sett den här flying mean som han levererade till Cub Swanson i veck på 7 sekunder. Mm. Och just knä var någonting av hans specialitet i veck. Han utdelade väldigt fina knän, både mot kroppen och mot ansikte. Och hans soccer kicks, hans low kicks, som typ han har slutat med, känns som att göra. De kommer lite då och då, men de är väldigt effektiva. Jag vet inte, jag är bara lite besviken på honom. Han är fortfarande jävligt bra. Det är bara att han inte är lika spektakulär som tidigare. Mm. Jag kommer ihåg Anderson Silva pratade om det. Anderson Silva var en av de som hype upp honom inför det och sa att jag är glad att inte jag och José Aldo är i samma klass, för han har sparkat benen av mig. Nej, det sa han inte. Jo, men han pratade mycket om sparkarna, gjorde han. Ja, och han sa att om José Aldo hade varit i min viktklass, så hade jag bytt viktklass. Ja, precis. Ja, det är synd. Jag får hoppas att han levererar. Alltså, han behöver inte göra någon spektakulär knockout. Jag menar, den här knockouten han hade mot Chad Mendes tycker jag var sjukt snyggt. Mm. Men jag hoppas att han levererar lite av sitt gamla killer instinct. Det känns lite som att han har blivit lite för bekväm på tronen och inte vill riskera lika mycket som han gjorde tidigare. Mm. Vad var det som var hus någonstans? Galan kommer äga rum i New Jersey. Newark, New Jersey. Jag fick bara ett snabbt tänk här. Att det kanske är, för det här var ju Brasilien, kom ihåg, när han mötte Chad Mendes. Mm. Tänkte att det kanske därför han blir mer explosiv, men han har ju mött även, vad heter han, Chan Sung-jung i Brasilien också, säger jag. Ja, i och för sig så avslutade han Korean Zombie. Så det kan ju vara någonting med det, men nej, det tror jag inte. De matcherna han haft i UFC som varit i USA har han vunnit på decision, de andra har avslutat i Brasilien. Fast i veck så var han ju som bäst. I veck så avslutade han i stort sett alla förutom Roy Faber. Ja. Det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 avslut i veck av 8 matcher. Mm. Alla var i USA, alla stort sett i Kalifornien. Men jag får hoppas att jag får se en vintage José Aldo, i alla fall veck José Aldo. Jag tror inte att Ricardo Lamas, trots att jag känner till honom lite, så tror jag inte att Ricardo Lamas har någonting att sätta emot. Nej, jag tror inte heller det.
Och oddsen där, hur pass bra odds Ricardo Lamas har, så kommer jag inte kunna satsa på det. Ja, där sitter vi i samma båt som... Än så länge så kan man inte köra på avslut, men jag kommer nog försöka ta TKO KO på José Aldo när de oddsen kommer på Unibet. Du tror det ändå? Det är lite så här blandning mellan tro och hopp och vilja. Jag vill se... Jag tror jag ser ett klart mönster där. USA USA blir decision. Vad är det? Okej. Simple as that. Ska jag slänga in ett slant på. All right. Då går vi över. Nu, vi borde ha det på lördag när vi kollat tillsammans, borde ha en betting. Ja, det kommer vi ha, det kommer vi ha. Prestige. Mycket prestige där. Det kommer vi ha. Och alla ni tittare, ni kommer följa med oss lite grann på, via vår Twitter och vår Facebook-sida, även Instagram. Där vi kommer lägga upp lite filmklipp, foto och sånt som vi gör på våran. För er som inte känner till, så kommer vi ha en liten Kimura-dag för alla som jobbar på Kimura. Där vi kommer köra lite aktiviteter, käka lite tillsammans, ha lite myspis och kolla på UFC tillsammans. Alexander Thor och Anders Eliasson som är från Göteborg kommer att få komma ner, eller komma upp till storstan och... Och bli lite dittvingade. Vi vill inte här, så nu kommer ni. Alltså, ja, vi kommer ta en rundtur på vår tunnelbanesystem. Vi ser hur det går till när man färdas under jorden. Så här ser den kostym ut. Elektricitet, har ni det i Göteborg? Ja, det kommer. Vi ska komma 2015 och låt. Och som tur är så kommer ni få slippa höra mig och Kave bryta på göteborgska. Ja, värmländska menar du? Värmländska, norska eller vad fan vi bryter på. Tittarna, Kimura, läsarna kommer få följa med lite och vi kommer lägga upp lite odds inför varje match, kommer vi lägga upp vad vi alla tror. Och i slutet av natten, tidigt på söndagsmorgon, så kommer vi komma fram till en vinnare som kommer vinna någonting fint. Mm. Ingen kommer ens orka att typ vilja tacka av och gratulera eller räcka upp händerna den person som vinner sju på morgonen. All right, Alex, den sista matchen som vi ska gå igenom är en tungviktsmatch. Det är ingen titelmatch, men det är en tungviktsmatch mellan två forna mästare. Frank Mir som har varit mästare i UFC och Alistair Overeem som har varit mästare i stort sett. Ja, alla organisationer som det finns och var mästare i, förutom UFC. Den lilla detaljen. Ja. Han har varit mästare i Strikeforce, han har varit mästare i K1, han har varit mästare i något annat. Ja, för detta mästare i alla fall. Mm. De kommer gå match och båda två har två förluster. Alistair Overeem har två TKO och knockout-förluster. Två förluster efter att, som har kommit efter att han har dominerat ganska hårt. Men på ett eller annat sätt så har han blivit träffat och blivit skakad och avslutad. Frank Mir förlorade väl senast mot... Var det Cormier eller var det... Ja, Barnett va? Barnett, just det. Han blev TKO'd av Barnett och matchen innan så blev han grindad av Daniel Cormier. Mm. Vad tror du om denna match? Det har blivit sagt att han som förlorar matchen kommer få klippt kontrakt, va? Vi sa det, men Dana White vägrar besvara om detta verkligen stämmer eller inte. Jag tror att Frank... Det är för att det var bekräftat. Nej, inte som jag har läst. Nej, okej. Oavsett, det vore inte mer än rätt om förlorarna här skulle åka ut. Nej. För båda av dem har ju varit besvikelse det senaste. Frank Mir har tre förluster i rad. Och Alistair Overeem har två, va? Yes. Grejen är att de är alltså tunga. Hade det varit vilken annan division så hade de blivit kickade. Men tungsdivisionen är så jävla, jävla tunt. En liten, jag vet inte vad jag ska kalla det. Det där är inte som en oxymoron, men nästan. Det enda som kan peka på att de kan bli kickade är att deras löner är jävligt höga. Jag tror att Alistair Overeem får en superlön. Hans kontrakt kommer ju, det här är hans sista match på hans fyra matchers kontrakt. Mm.
Och jag tror att han fick en superkontrakt när han skrev på UFC. Han körde ju för Strikeforce innan och var riktigt hypad. Och alla tyckte att han skulle få direkt en titelmatch typ. Mm. Det är dags att leverera. Jag tror att Frank Mir kommer förlora den matchen. Det är jag rätt säker på. Är det för att Alistair Overeem har börjat eller slutat träna på Black Zillions och börjat träna stenhårt med svenskarna? Swedish Top Team. Yes. Nej, inte bara Swedish Top Team. Det är även GB Game & More som har ett fin i spelet. Joakim Engberg är hans huvudtränare. Alistair Overeems? Yes. Jaha. Ja, jag vet inte hur det där funkar egentligen. För att det är ju Swedish Top Team och GB Game & More är väl två konkurrerande. Mm. För jag tror så här, Alistair Overeems problem har varit att han har varit svinbra i början och sen har han inte orkat med när de andra har klarat waven av slag, och det är där han har fallerat. Frank Mir har hans problem har varit att han inte klarar första attacken och han kommer inte överleva Alistair Overeems första attack och därför kommer han förlora. Okej, så pass enkelt. Mm, jag tror det. Tror du med? Lite, jag har skrivit under faktiskt. Naddes lilla signaturgrej. Ja, jag tror faktiskt det. Jag tror faktiskt att du har mycket, det är mycket i det du säger, men jag tror väldigt mycket på att Alistair Overeem har blivit sämre på grund av att han inte använder sig av anabola steroider eller någon form av illegal substans som han använde och åkte dit för. Efter det har det bara sjunkit. Och jag vet inte om det är att det sitter här uppe, att han blev sämre på grund av det, att han känner att jag kan inte lyfta lika mycket på gymmet, jag orkar inte lika mycket på träningarna. Eller om det verkligen är att han var... Jag tror det sitter i kroppen. Bättre. Tror jag faktiskt. Ja. Men alltså grejen är att det är lite som du säger, det är konditionen som du har sviktat väldigt mycket. Mm. Men jag läser nu att Frank Mir säger att han skulle aldrig kunna tänka sig att gå i pension nu. Okay. Men jag tycker att han är så borta. Han är ju så... Jag ser ingenting av honom längre. Inget alls. Han gjorde, man såg i matchen mot Daniel Cormier att han har steppat upp gamet stående och såg lite bättre ut. Men det är fortfarande... Det är för trött och han känns gammal. Det verkar som att han inte har samma motivation längre. Nej, absolut. Jag tror inte det. Han märker att han tar inte toppklassen och jag tror inte han har så mycket kvar att kämpa för. Nej. Ser du någonting han fortfarande att... Man ser, jag tycker man ser match efter match, alltså hur han ger upp på något sätt. Shane Carvin och... Alltså alla matcher börjar gå dåligt så... Ja. Det går dåligt. Det går åt helvete. Tyvärr. Ja, det är lite tråkigt för turneringsklassen. Ja, det var otroligt om någon av de här två... Om man kände så här, men någon av de här kan utmana mästaren eller ens Junior dos Santos. Ja, nej. Men för att jag hade gärna sett att Alistair Overeem vinner nu och möta Junior dos Santos. Den matchen vill jag fortfarande se. Ja, det vill jag också se. Fast när jag tror att dos Santos skulle slakta honom så tror jag att, eller så skulle jag vilja se den matchen. Mm. Och lite därför så hoppas jag att Alistair Overeem vinner så att det finns någon form av spänning kvar i tungviktsdivisionen. Ja, exakt. För att om Frank Mir vinner så kommer det inte finnas någon spänning kvar då. Nej. Det jag tänkte säga med Alistair Overeem, man har ju sett det tidigare innan hans två förluster att han har en liten svag haka. Mm. Håller du med om det? Mm. Ja, absolut. Absolut. Det såg man även när han körde K1, när han körde mot typ lite mindre killar i K1 mot Gökhan Saki. Sådär, att han kunde bli slagen. Jag tror att det var någon turnering som han, just det året som han vann, så mötte han Gökhan Saki tror jag var. Mm. I semifinalen och kvartsfinalen. Gökhan Saki hade brutit en arm. En av hans armar var bruten. Men ändå så träffade han honom. Jag tror det var med den handen, armen också. Så han träffade Alistair Overeem. Man såg att han blev lite skakad av det. Mm-hmm.
Jag har väl märkt att det räcker ju med en frontkick från Travis Brown att han ska bli bli skakad. Men om Alistair Overeem skulle vinna den här matchen, är det Junior Dos Santos som ska möta henne näst? Ja, alltså på pappret, han är ju långt ifrån rankingen. Men det är tungviktsdivisionen. Det är tungt, som du säger. Och jag kan tänka mig att den matchen blir av ändå. På Unibet så är han favorit på 1,28 och Frank Mir är favorit, eller underdog på 3,20. Alltså är det så pass? Ja, jag får väl hålla med om att det är lite mer korrekt än Faber Barão, men det finns ju en chans att Mir besegrar. Jag menar, Mir slår väl fortfarande lika hårt som han brukar göra. Han knockade ju Chekongo med, vad fan var det, vänster eller höger? Ja, sänkte han i alla fall. Han vann ju på gruten. Ja, just det. Han vann på gruten. Man sänkte honom på. Så det finns ju en chans. Och Overeems haka är inte den bästa som jag gått igenom. Nej, kanske. Inte Chekongos heller. Men okej, men om du får bestämma. Vem tror du vinner mellan de två utan att tänka på odds, det oddsmässiga? Alistair Overeem. KO. Första. Oj, så pass. Mm. Okej, ja, de oddsen finns ju inte. Men... vad tror du? Om jag får betta så tar jag Alistair Overeem. Submission eller? Nej, submission tror jag absolut inte. Ja, han har bra submission game. Alltså, ja, det är inte som Frank Mir. Nej, det har han inte, men det är underskattat. Hans guillotiner är jävligt bra. Så ser man det avslutande på submission. 19 avslut i submission. Mm. Oh, fan. Mm. Och han har kört i ADCC. Jag tror han var en europeisk kvalet. För att det var 2005 så var han europeisk kvalet. Oh, så hans submission, alltså han har väl ingen submission game, men han har bra guillotiner. Jävligt bra guillotiner. Och jag hoppas lite på honom för att Joakim Engberg tränar honom, även Babak från Swedish Doctor. Mm. Det blir lite så här svensk seger ifall Overeem vinner. Så ja, nej, my bet is on Overeem. All right, Alex. Vi får avsluta nu med vårt snack. Vi har pratat lite väl mycket. Vanligt problem vi har. Ja, vanligt problem. Men vi ska korta ner det här programmet på livesändningarna framöver. Vi kommer hålla ett ganska tight schedule på 45 minuter framöver. Mm. Och vi kommer köra live, som sagt, som vi sa tidigare. Varje måndag med start klockan 20.00 kommer ni kunna se Kimura Cirkeln live. Och dagen efter, förhoppningsvis, så kommer Linus se till att allting finns på iTunes. Då kan ni lyssna på det på väg till jobbet eller på väg hem från jobbet. Eller bara lyssna på det när ni har ingenting för er. Mm. Samtidigt som ni tittar, eller tjejen tittar på Grimm till exempel, kan ni sätta på Kimura Cirkeln och lyssna på det. Men från och med måndag kommer vi alltså köra live med start klockan 8.00. Mm. Grymt. Då har vi kommit fram till det sista segmentet av Kimura Cirkeln, där vi kommer utdela Kimuras och Smileys. Och vi börjar som vanligt med kärlek. Nej, som vanligt med hat. Kimuras. Vi avslutar. Ja, eller hur? Det känns som du alltid tittar på nya. Nej, som vanligt börjar vi med hat. Som vanligt. Vi kör alltid med hat. Det är bara att jag blandat ihop. Ja. Jag är lite snurrig idag. Jetlag. Alex. Yes. Vem skulle du vilja utdela en Kimura till? Tim Boach. Bara så där. Jag vet. Och din då? Har du någon förklaring till varför Tim Boach får det? Som vanligt har jag inte det. Det är ingen som har det riktigt. Okej. Det är så din go-to ifall du inte har någon. Ja, men jag har glömt. Så, ja. Tim Boach, ja, men det är godkänt. Smak. Ja. Man får välja vem som helst. Du kan ge hur många kamerar som helst. Du kan alltid ge kamerar till Tim Boach. Mm, ja, det kan vara faktiskt.
Jag ger faktiskt min Kimura till UFC, Fight Pass, Seymour, alla de här som inte kan komma överens och inte kan ge oss svenskar som, eller ge svenskarna som inte kommer åka till London möjlighet att titta på galan här i Sverige. I alla fall inte legalt, utan då kommer folk ta till sig, för att folk kommer vilja se det. Det är ju inte så att folk kommer inte streama det illegalt om det inte finns några andra tillvägagångssätt. Mm. Och det tycker jag är väldigt, väldigt synd. Jag hoppas att UFC, Seymour, UFC Fight Pass, allt fixar sig tills den matchen, för det är fan tre svenskar som ska gå match. De måste ju inse att enda alternativet, om man inte kan kolla på Seymour, om man inte kan kolla Fight Pass, då förstår de ju att då kommer man ju kolla på en full stream eller på något annat sätt. Det kommer ju fler som upptäcker det på den världen. Ja. Och det är jävligt tråkigt, det är inte bra för. Ja, det är ju dålig karma för dem själva också. Japp, så min Kimura ger till, ja, de ansvariga för att inte ha någon sändning här i Sverige legalt. Välförtjänt. Japp, smileys. Har du någon smiley? Jag ska faktiskt ge min smiley till en person som fick mycket skit av mig för avsnittet. Som inte förtjänar det, och jag fick äta upp mina ord. Och det är Josh Thompson. Han gjorde en sjukt mycket bättre match än vad jag trodde och sa. Så han ska ha en smiley från mig. Det ska ha. Ja, vi diskuterar inte så mycket den galan. Det är ju ganska långt efter. Men jag tycker, om vi bara får säga, jag tycker att han vann den matchen. Ja, det tycker jag också, absolut. Den matchen är lite likt Johnny Hendricks mot GSP, där Benson Henderson sätter över hela, var mycket bättre fighter. Fick mera slag, significant strikes och så vidare. Men kollar man rond för rond, så vann Josh Thompson tre ronder enligt mig. Och Benson Hendersons två klara rondsegrar. Håller med. Min smiley går faktiskt till Sverige. Fan, det ser inte ut. Efter att ha varit 12 dagar i värmen i Karibien, i Miami, på Aruba, så återvände jag till en kall, mörk Sverige. Men borta bra, hemma bäst. Hur mörkt Sverige må vara, hur kallt det må vara, så älskar jag det här landet. Och hur mycket alla jävla Sverigedemokrater och rasister tycker att jag inte ska kunna kalla Sverige för mitt hem, för att jag är muslim och jag är inte född i Sverige, så är det här fan mitt hem. Och jag älskar den minst lika mycket som någon jävla sverigedemokrat eller någon renrasig svensk 8 generationer bak. This is my home. Så min smiley går till underbara Sverige. Välförtjänt också. Ja. Varför inte? Det är alltid bra att ge. Fan, det var någon artikel som Aftonbladet la upp om att någon brittisk jävel hade kritiserat Sverige. Det är ganska rolig att läsa, för han har lite rätt i det han säger, men vad fan, som England är bättre. Okej, Alex, det var allt den här veckan. Vi syns på lördag, jag och du, och återkommer igen med Kimura cirkeln på måndag klockan 20:00, som du kan se den live. Yes. Ha det så jävla bra, så syns vi på lördag. Det gör vi. Lycka till med träningen nu. Tack samma. Gött. Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Kosttillskott på nätet. Snabbt, enkelt och billigt. Gymgrossisten.com